Ser någonting här? Damn, pladusk! Han kastar bajs! Nej, bomber! Men nästan samma sak! Oh, jäklar! Alltså, om jag dör, jag håller på att dö, så ta kameran i så fall! Oj! Ta kameran, jag dör! Den där är inte passande! Hello? Hello? Nej, jag vet ju ingenting om det här spelet. Nej, jag vet. Och jag vet att det är svenskar som har gjort det. Så att du ser själv. Spöktub. The plan. Go down to the old world. Film something scary. Upload to spöktub. Och go viral. Yes. Wow! Min kamera. The clamp. Nej, jag vill ha kameran. Selfie mode. Pling plong. Time to go. I am the movie maker this time. Yes. Jag har två ficklampor för att jag är så himla förberedd. Älskar selfie mode. Jag kommer ihåg, jag har inte så mycket film. Du ser hur mycket procent du har. Nej, jag har inte filmat någonting än. Oh. Du ekar? Du ekar. Rah! Jag försöker överraska monsterna, så monstren har blivit rädda istället för vi. Oss. Nej, nu håller dörren på här. Nej, det är som... Kan dö av det här, tror du? Varför är jag jättedumt? Ah! Nej, Jesper! Vad gör du, Kim? Jag håller på att dö, jag har jättelite liv kvar. Jag hånglar med hjulen här. Don't do that, pro tip, all right? Kan inte lova någonting. Gud, om ett monster käkar mig nu, då kommer jag inte överleva för jag har jättelite liv. Så. Ja, jag har defib, så... Oh, all right. Jag ser någonting. Det kommer någonting, Kim. Det kommer någonting! Nej, jag tror inte vi vill... Nej, jag tror inte vi vill prata med den. Nej, vi vill inte prata med den. Men du, den säger också så. Den säger hihihihi, säger den. Hjälp mig, man! Jag springer till de här bollarna. Känns bra. Du överlevde. Jag ser inte. Nej, du överlevde. Okej, vad en läskig sak. Ja, ett galet spöke med kniv. Här får jag med kniven på kamera. Något wow. Klippet. Nej, det gillar vi inte. Busdörr. Nej, det ser inte bra ut. Var här någonstans tror jag, var det inte det? I don't remember by now. Finns det någonting där? Du är så snabb för! Nej! Jesper! Som ett galet spöke med knivar också. Jag är rätt så jäkla säker på att jag kan inte gå igenom här. Jesper, jag tror jag såg hans remainings där. Inte så här. Dörr. Stop that! Nej! Nej, jag ser inte skelett! Eller fiskmonster! Jag tror inte jag skulle lysa ficklampan på det. Nej. Får vi inte se vårat äventyr eller? Nej, får väl inte det. Jag så filmade världens bästa content. Jag vet, du blir huggen och allting. Oh my god. Vi kan gå in i screenen, vad kul. Stå där. Åh. Jag måste ju sova då. Det är sista dagen, vi måste få 2000 visningar. Tjärsjärvloggen! Tjärsjärvloggen! Idag ska vi ner in i helvetet och leva livet. Yes, se det här. Alltså, varför är vi i varandra? Men det är sånt livet där ibland. All right, we are quite familiar with this setting. I don't know what to do. More than survive, I guess. Not do like him, but yeah. Nej, inte igen! You know it! Ser du för det? Vänta det här! Åh, jag tror det var dead end!
Mamma Mia pizzeria. Jesper, vart tror du vägen? Jag ser dig. Jag tror hon står där. Ja, hon står där. Nej, nu kommer hon. Oh, den kommer, hon kommer, den kommer. Ah. Filma mig. Du måste filma mig. Jag filmar. Nej, varför vill du bli knivhuggen för? Jag blir. Du är kom. Det här, kom. Ska vi se om vi hittar en annan väg ner? För jag tror att fucking spånkampar, alltså AB. Jit. Jolo. Åh, oh, men alltså spånkamper, jag såg henne. Vad springer du? Gå tillbaka. Men jaga henne inte, herregud. Det är en broken camera här. Kom tillbaka. Jesper. Det var en broken camera. Man kanske kan få lite film ifrån den. Ja, titta, jag fick 41 film. Wow. Alltså, vi är fucking pros. Nej, skojar bara. Den är ju broken. Men vi ändå, det finns film på den, ja. Hörru du. Alltså där är den väg upp, ska vi försöka gita förbi honom? Ja, det ska vi. Hit! Nu försöker vi ta oss an. Jag ser någonting går där borta. Nu vill jag se det här, ja. Hon ser också oss, woho! Perfekt. Så vi hittar ju en broken kamera. Så jag tycker vi börjar med att titta på den. För då är det liksom, vi har ju ingen aning om vad som finns där. Jag tar den. Vad gör du, Kim? Vänta! Det var en gammal film! Är det vår gamla film? Oh my god! Jag ser någonting. Det kommer någonting. Det är din film! Det kommer någonting! Det blir huggen! Den säger också så. Den säger Wow! Känns bra. Mm. Wow! Borta. Du ser inte. Nej, du levde. Jag ser inte, men jag är såhär. Kim, det är någonting. Men då. Nej, Kim! Ta min kamera, den dör! Yeah! Den går igenom laser. Du, vi fick 1500 visningar. Det tog lite stund innan den slutade. Nu tar vi den senaste här. Nu är vi båda överlevde. Fan vad glad jag är att vi fick se den där. Jag med, jag visste inte att man kunde hitta sina gamla inspelningar. Kvaliteten är så dålig, det är så himla accurate. Tja vloggen! Idag ska vi ner in i helvetet och leva livet. Yes, se det här. Right, we are quite familiar with this setting. I don't know what to do. More than survive, I guess. Not do like him, but yeah. Inte igen! You know it! Ser du för det? Vänta det här! Oh, jag tror det var dead end. Mamma Mia pizzeria! Jesper, vart tror du vägen? Jag ser dig. Den kommer, hon kommer, den kommer. Ah. Filma mig! Du måste filma mig! Jag filmar! Nej! Varför vill du bli knivhuggen? Jag blir! Du är två tillbaka! Här, kom! Jit! Jolo! Kim! Men alltså spånkamper, jag såg henne. Men jaga henne inte, herregud. Oj, gud. Jag sprang upp henne. Det ser ut som att vi är i ett fängelse för. Hallå. Hörru du. Alltså där är den väg upp, ska vi försöka gita förbi honom? Ja, det ska vi. We survived, Det var bra. Finns det bättre kamerakvalitet, då tar vi det, för alltså det där är så himla crusty för mig. Okej, shop is closed. Så jag tror att imorgon måste vi köpa. Okej, okay, hoppas det. Det här är sista dagen, så vi får se hur det fungerar. Pling blang. Ja, titta. Oj, 45 000 visningar måste vi få den här gången. Det var ett jävla hopp.
Snusk, snusk. Måste filma mig när jag gör så här tagning 1. Står okay. Vid dörren och gör det. Okej. Så. Tagning 1. Så. Där var det. Där. Japp, det är nog mina egna fötter. Alltså det läskigt hit till. Det har varit den där jävla boom mic. Jag ser någonting här. Det är någonting jag gick in. Nej men pladusk! Han kastar bajs! Nej, bomber! Men nästan samma sak! Åh, oh, jäklar! Alltså om jag dör, jag håller på att dö, så ta kameran i så fall. Jag undrar också vad det där var, men jag hade lite problem med bomber. Vad är det för något? Ja. Det är typ spinnande där, jag ska gå in nu. Oj, oj, oj! Ta kameran, Daniel! Den där är inte passande! Spring in! Jag tappar kameran, du får ta den! Men jag kommer ju dö ju! Om jag tittar på dig, kanske? Hä? Nej, det var mitt bäst bett alltså. Okej. Han är död. Det är bara jag kvar. Och jag har jättelite liv. Jag är så skadad. Jag kan inte springa längre. Will I make it? Okej, jag trodde jag hörde någonting. Det var inte okej. Den jäken som var bakom mig, alltså shit. Ja, jag förväntar mig drama här nu alltså. Ja. Ja, jo. Nej, jag har buggen igen! Alltså det är läskigt hit till, det har varit den där jävla boom mic. Hallå? Nej men pladusk! Han kastar bajs! Nej, bomber! Men nästan samma sak! Jävlar vad snygg! Alltså om jag dör, jag håller på att dö, så ta kameran i så fall. Jag undrar också vad det där var, men jag hade lite problem med bomber. Kim! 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 Ta kameran, jag dör! Det där är inte passande! Kim! Kim! Jag droppar kameran, du får ta den! Men jag kommer ju dö ju! Han är död. Det är bara jag kvar. Och jag har jättelite liv. Jag är så skadad. Jag kan inte springa längre. Will I make it? Okej, jag tror det är så snyggt.